mår bra. Vad var det här för hand? Vad är det egentligen för Emilia som sitter här? Ser ni hur jag ser ut? Där ser jag ut. Jag har nya glasögon. Ja, jag ser ju inte bra och behöver glasögon och jag vägrar ha linser. Så då är glasögon det enda alternativet man kan ha. Och jag stör med att lampan syns i glasögonen när man tittar så. Jag kanske till och med får ta av dem, men så här ser de i alla fall ut. Jag fick dem igår, så det är ganska ovant. Men jag ser ju väldigt bra, det är väldigt så här klart ljus. Och alltså, helt ärligt så tycker jag att min nya stil, eller nya stil, jag vet inte riktigt vad jag har för stil, men jag tycker ändå att de här glasögonen passar mig mycket mer än vad de förra gjorde. Ska jag egentligen bara switcha över till dem, för jag har dem här. Om man tänker efter, jag ser ut som världens mupp i de här. Tja, och snea är de, tror jag. Ser ni eller vad fan har jag haft på mig de här för? Alltså jag tycker, tänker jag så här, ja de är ju snygga liksom. Så sätter jag på mig dem, så blir jag så här. Ja, de är lite nakna. Om jag tar på mig de här igen så ser ni ju att de är ju mer klädda. Det är ju liksom en new girl. Sen vill jag även att ni ska kommentera här nedanför om ni vill att jag ska filma i den här backgrounden. Alltså det är ju motljus. Det är ju inte alltid jättebra. Nu kommer solen fram ännu mer, säger jag. Men det är att vi har det inget fint någon annanstans. Det är liksom, det känns ändå typ mysigt här. Det är liksom, det är fint här. Så jag känner att det får vara här typ ändå. Men skriv gärna vad ni tycker, så tar jag åt er utav era, så tar jag åt mig utav era åsikter, såklart. I helgen som var så var jag på Summerburst i Stockholm och då blev det under dagen där en stund att vi liksom gick på stan lite grann så där. Och jag köpte några grejer och jag tänkte ta och visa dem, och sen så är det några saker som jag köpt här hemma och det känns som att jag säger samma sak i varje video. Först ska jag visa ett par byxor som jag köpte från Mango, och när jag såg den här jag bara, direkt dit ska jag. Och de var så jäkla häftiga. Ett par jeans shorts. Och jag tyckte det här var så himla fint. Det är lite glittrigt och lite guldigt och lite rött och sådär. Lite roligare, vad heter det, jeans shorts. Och det är faktiskt så, jag äger inga jeans shorts, för de som jag har haft sedan tidigare är för små. Så nu har jag inga alls. Och de här har kostat från början 350 kronor och så köpte jag dem för 200, så det tyckte jag var jättebra. Och så var de väldigt annorlunda och satt väldigt skönt. Världens meteorologperson lät så. Sen var jag även på Hollister, och jag är inte en Hollister-person kan jag säga. Jag hittar typ aldrig någonting på Hollister. Det gör jag verkligen inte, och men det gjorde jag nu. För jag tycker ändå så här att jag vill typ gå in där för att jag vet att de har bra kläder till killar. Så jag ville att Oliver skulle kolla på några kläder där, för att jag tycker att vissa t-shirts är väldigt snygga. Men det är lite så här lite surf-stil på det hela, så det är inte riktigt min stil. Men för killar tycker jag som sagt att det är bra. Men då hittade jag ändå en sån här hängslebyxklänning. Och då är det ju inga hängslebyxor, men de är så här svart matt, som är vanligt typ jeanstyg. Och så är de lite muddade här nere. Och så är det broderat här fram, och jag tyckte de här var så fina. Oj, skål på dig, madam. Oj. Det var lampan här uppe som, ja. Så var det fickor på dem, och det tycker ju, alltså nu för tiden är det ett måste att ha fickor på kläderna. Det går inte annars. Det är hopplöst. Var ska man ha mobilen? I BH:n? I trosan? Ja, det är bara att välja. Och den kan jag se vad jag gav för den. Jag gav 498 kronor. Alltså det kostar 500 spänn. Men gud, 500 spänn hade det kostat. Och sen så typ blev vi medlemmar eller någonting. Så att, ja, 350 kanske jag gav för den. Eller något, 300 någonting. Mm. Sen på Gina så köpte jag den här, jag tror det heter crop top, och den här var så jäkla fin. Alltså, det fanns mer på rean där, såna här, men jag vet inte varför. De var kanske inte så wow. Så att den här hade kostat 129 och jag gav 37 kronor för den. Hur billigt och hur fin är den inte? Och den här är ju perfekt att ha till, alltså, stora högmidjade byxor eller någonting. Alltså, det är ju jättefint. Det är ju verkligen modernt nu att man inte typ ska ha någon BH, utan bara visa axlar och fluffa ut dem. Nu har inte jag så mycket att fluffa ut, men att de är där under i alla fall. Sen även på Gina så köpte jag underkläder. Alltså det kanske inte är skitkul att se, men jag har inte använt dem. Jag har bara tagit bort prislappen, så ni vet. Det är bara vanliga underkläder. Snygga, va? Jag köpte även ett par grå. Vad gav jag? Jag gav 24 kronor typ. Och de hade kostat 80 kronor från början. Det är verkligen ett tips. På Gina köper man alltid underkläder på rean, för det är billigt och bra.
Sen har jag även köpt den här. Ja, inte den här, men den här fick jag i studentpresent för ett par år sedan. Och det är smyckena på jag försöker demonstrera här. Det går inte jättebra. Men de köpte jag på Gina för 60 spänn. Och det är liksom ett smycke där, ett smycke där, ett smycke där, ett smycke där, ett smycke där. Och då får man göra så här. Om man ska på sig. Oj då. Nu går det inte bra. Så här ser de ut. Ni vet att det är såna här chokers. Och dordidord. Det är liksom allt på ett typ. Fint va? Jag tycker det här är jättefint. Och det var, när vi var på Summerburst så var det en av Olivers kompis flickvän som hade sån här på sig. Och hon var skitsnygg i det. Jag bara, jag måste ha. Och så sa hon det. Så hon köpte det igen på Gina. Och jag bara, jag ska dit. Sen här hemma i Karlstad så var jag på lager 157. Och där köpte jag en skitsnygg t-shirt. Kolla på den här. En vit vanlig basic t-shirt fast med lite sån här. Med sån. Den här gav jag 20 kronor för. Förstår ni? 20 kronor. Det är ingenting. Och den var så fin verkligen. Den här kan man ju ha jämnt. Och jag vet inte vad den hade kostat från början. Men det stod typ så här, ni vet. Lager 157 har ju alltid sån här, kampanj där och bara säljer ner liksom. Så det var skitbilligt. Och sen köpte jag även ett par byxor till. Och de här är helt gigantiska. Och det här är sådana som jag snackade om förut. Som man kan ha till den här croptoppen. Och det är bara svarta byxor som är helt utsvängda ända ner. Och de blir typ som att, det ser ut som att man har en långkjol på sig fast det är fladdrig och byxor. Ni förstår vad jag menar. Och de här är XS och är gigantiska. Jag kan nästan få upp dem till pöppera. Alltså när jag sätter på mig den så trär jag på mig. Och jag behöver liksom sätta den precis här under för att de ska hålla sig uppe typ. För att de är så sjukt stora och ändå har jag XS. Stört. Sen köpte jag även på H&M den här, det här är en, vad heter det, body? Alltså det där med namn på kläder, det går inte ihop. Det är en sån här och så är det byxor emellan. Det här är dock ett stort problem på den här tröjan, eller på den här saken. Och så här ser den ut i ryggen. Det är att den inte har några fickor. Så nu har vi det här problemet. Då får man sätta telefonen i BH:n eller i trosan. Och det är ganska svårt att stoppa i trosan här. Eftersom att då får man gå innanför och runt och tillbaka. Så BH:n är ju typ det enda alternativet här. Men den är väldigt fin. Och de hade även på H&M sådana här med fickor. Men då var det inte i det här tyget. För jag älskar ju de här bladen. För jag har dem ju där också. Älskar de bladen. Sen på H&M köpte jag även den här. Och den, det är en klänning jag kan ställa mig upp. Den går... Ja, den går ner till låret. Här, åh gud. Den går liksom hit. Och nu har vi bara roliga saker kvar. Och jag kan visa den första. Det är en tekopp från Indiska. Och visst är den fin! Alltså, jag är ju tekoppssamlaren deluxe. Deluxe. Nej, den här är så fin. Och man får verkligen så här, åh nu börjar tekoppen med... Och nu börjar jag dagen med en stor mysig tekopp och så är dagen helt jättebra sen. För det är så mysigt. Och det var ju sjukaste kampanjen jag hade på den här. För det var tydligen, det var 20% på alla tekoppar. Den här kostade 130 spänn. Så var det 20%. Och sen så fick man ju hem här om typ månaden att man får 50 kronor på Indiska att handla för. Så jag gav typ 40 spänn för den skulle ha kostat egentligen 130. Så det var ju typ ingenting. Jag bara, ojo! Men om man är mycket på loppisar och sånt så kan man hitta mycket roliga tv-muggar också. Typ gamla från Indiska som folk köpte för typ 10 år sedan som, ja, som kommer tillbaka och är liksom wow. Och apropå loppis så har jag en t-shirt att visa er. Och det här, ja, varför jag visar loppisgrejer, det är för att man ska slå ett slag för second hand loppisar överlag. För att vi är sånt jävla överkonsumerande samhälle. Gud vad jag lät politiskt korrekt. Men det är fan så. Faktiskt så. Jag blir irriterad för att... Ja, jag är ju en av dem. Ni ser ju, jag köper grejer. Men jag tycker att det är så sjukt kul att gå på loppisar och second hand butiker och sånt. Jag tycker verkligen det. Och jag köpte den här t-shirten. Den kommer tidigare från Monki. Och det är så här... Ja, ni såg den i en video som jag la upp för länge sedan. Men jag visade den inte i någon video. Men jag tänkte bara, nu ska jag göra det för att... När vi testade Thailands godis hade jag på mig den här. Men jag tycker verkligen man ska liksom... Ja, men det är så jävla rätt att köpa second hand just nu och vi behöver det och sådär. Den krukan där bakar från second hand, den där byrån har jag fått från en loppissida på Facebook. Ja, krukorna är från farmor och alltså man ska liksom... Nej. Det är bra. Det
bra. Men nu kommer vi till det absolut roligaste att visa. Och jag har ju blivit väldigt influerad i att måla. För att jag kopplar av när jag ritar, jag kopplar av när jag målar, jag kopplar av när jag liksom sitter med ett papper och penna. Och det har jag egentligen gjort ända sedan jag var liten. Och jag har köpt lite mera riktiga saker, ska man faktiskt säga, på en butik som heter Keratima i Stockholm. Och jag vet inte vad Keratima är, och det var någonting som jag sökte upp på Google och bara, jag vill ha en hobbybutik typ i Stockholm. Och då fick jag upp Keratima och så gick vi dit. Och de hade så mycket roliga grejer. Och det första jag köpte där är den här. Och det här är ett block med akvarellpapper i A4. Och jag älskar verkligen att måla med vattenfärg. Och man kan inte måla med vattenfärg på vanliga papper. Det är liksom, du kan inte blanda ihop färgerna, du kan inte skugga, alltså jobba med färgen. För det papper bara luckras upp och blir helt förstört. Så vill man verkligen börja med måla med vattenfärg, så är det här det första du måste införskaffa. Akvarellpapper. Och det här var väldigt billigt. Det här var 50 stycken. Och jag gav 160 kronor för den. Och jag har gett riktigt konstnärs akvarellpapper. Typ, då var det 10 stycken. Och det gav jag. Jag fick. Jag kände en som jobbade på en sån butik. Och då fick jag rabatt. Så jag gav bara 100 spänn för den blocket. Men egentligen kostade typ den 150 spänn. Och då är det för 10 stycken. Så här är det 50 stycken. Och jag tittade på det. Och jag tycker verkligen att konsistensen är bra. Och det är lite så här ruggig yta. Och nej, det verkar fett bra faktiskt. Och det är riktigt tjocka papper. Det påminner verkligen om det konstnärspappret som jag har sedan tidigare. Bra skit. Gud vad jag håller på med munnen så här. Men gud vad fult där. Sen har jag faktiskt också införskaffat mig riktiga penslar. Och jag vet att det är många som säger sådana riktiga, typ som verkligen målar mycket med akvarell, att man måste ha bra penslar. Och jag har ju verkligen inte det. Jag har ju handlat alla mina penslar på dollarstore. Och jag kan ju förstå, de är ju inte jättebra. Men jag kan heller inte förstå att det kan bli bättre med dyrare penslar. För några som kommer från Tiger, sedan tidigare, som jag använder, de är jättebra. Visst, de släpper här och har åkt av, så man typ måste limma om dem. Och stråna kanske inte petar åt alla rätta håll. Men de funkar liksom. Så jag kan inte. Denna jag förstår är ju att de kanske är mer sammanhängande. Men ja, så att jag köpte en Creator Studio Pencil nummer 7. Och sen så köpte jag ett set. Den här kostade typ 25 kronor. Sen köpte jag ett set som kostade runt 100-ringen. Och då var det en stor pensel nummer 16, en pensel nummer 8, en nummer 2, en nummer 10 och en nummer 4. Och då tyckte jag att 7:an kändes. Alltså den är inte samma som 8:an. Den är lite mindre, men den kändes som att den måste man ha typ. Sen kan man ju åka dit, om man ska till Stockholm någon mer gång kan man ju fylla på, så ser man liksom vilken nivå på pensel man vill ligga på. Och jag tyckte inte att det var farligt dyrt ändå. 100 spänn för 1, 2, 3, 4, 5 penslar. Helt okej. Okay. Och hade jag köpt dem här styckvis, det var det jag tänkte först. Jag bara, om jag köper 3 penslar styckvis, för då vill jag ha den stora. Och så vill jag typ ha den här nummer 10 och så nummer 7. Men bara den här stora i mitten kostar 50 spänn, och då hade det varit bättre. Ja, men då var det ju bättre. Jag fick ju mer penslar för pengarna. För hade jag köpt bara 3 så kanske jag hade gett 100. Men nu fick jag 5 för 100. Ja, gud. Men ni förstår. Och sen den sista saken som jag har varit så taggad på att köpa på. Alltså, det här har jag tittat på gör länge. Men jag har inte tagit tummen ur röven. Och jag tyckte att det var för dyrt. Och jag tyckte att det var svårt. Och det är riktig akvarellfärg. För jag har själv en stor palett som jag har fått av pappa. Som han själv har köpt på loppis för länge sedan, tror jag. Och det är en sån här sen. Och det är nog egentligen lite så här för såna som verkligen målar mycket. Men den är ganska gammal, det är typ en 70-tals ask. Så den är plåtig och den är inte så bra så sett. Utan jag ville ha en. Den blir så stor och klumpig också. Så jag ville ha en liten Winstor Newton-palett. Och de här har jag kollat på nätet jättemycket. Och då har de kostat runt 500 kronor. Och där jag tycker att det är ganska mycket pengar. Och i den här är det 12 färger. Det här är, kan jag säga också, Cotman. Ja, det här är alltså serien typ Cotman. Och det fanns en sån här som är för. Hon förklarar så här att det här är den lite billigare paletten. Och sen fanns det en palett som kostar ännu mer, och den kostar 800. Och jag kände att det kanske det är lite för. Lite too much, känner jag. För att när man bara håller på hobbynivå.
Så att jag köpte den här och den kostade från början 329 kronor och det var väldigt billigt. Och sen var det kampanj på den när jag var där, så jag gav 150 spänn. Och det har alltid lyckats typ vara kampanj på grejen, jag kommer till saker. Nej men det är skitbra. Och då är det 8 färger här i. Och så kan man fylla på efterhand om det är något mer du vill ha. Så kan man även ha penslarna om man vill så. Och ja, då har man de 12 mest basic färgerna här. Och så kan man blanda i de här och så dolar man och grejer. Och det många säger är, och det har jag faktiskt märkt nu, för jag köpte på Tiger en akvarellpalett. Och just den grunden jag visar, jag kan hjälpa och hämta den. Den här köpte jag där för 20 spänn. Och jag tänkte, ja men det är ju många liksom, ja men det måste ju funka, det är lite roliga färger och... Då behöver man inte blanda färgerna, för det tycker jag också är ganska svårt att blanda så man får den färg man vill ha. Men här har man ju de flesta färgerna, typ såhär turkos och knallrosa och sådär. Och det var ingen knallrosa där, men jag bara, knallrosa, de är lila. Men det jag vill komma till, det är i alla fall att folk som målar med akvarellfärger på hög nivå säger att det är svårt att blanda de här och att färgen typ torkar ganska fort. Att man inte får mycket intensitet i färgen. Och det kan jag faktiskt förstå när jag målade med den här, för jag tyckte det var ganska svårt att få alltså hög färgyta eller hög färgpigment. Och det var svårt att blanda ut färgen och det torkade fort och det tyckte jag verkligen, för jag tänkte så här, bara, men nu ska jag testa och verkligen se om det är så, och jag tyckte verkligen det var så. Men som i den här, om du tycker så här, vi säger att du målar ett akvarellpapper med helt med vatten först och sen så lägger på den här, en sån här färg, så blandas den ut mer. Den här blir mer koncentrerad, bara gör du en prick där så blir det en prick, men gör du med den här så bara pff, så det blir mycket roligare. Så jag är jättenöjd över den här. Det är liksom typ min nya baby, känns det som. Jag tror att det kommer bli, jag tror vi kommer ha många trevliga stunder tillsammans om jag säger så. Sen fanns det även ett sånt där travel kit som man kunde köpa som kostar bara 200 kronor med typ alla samma färger. Men just den här paletten är ju jäkligt kult. Och sen att man kan fylla i med mer färger här i, det är ju det som är så bra. Så jag är sjukt glad. Men det var alla mina saker för den här videon. Och det blev en ganska lång video ändå, så jag ber om ursäkt för det. Men ja, nu ska jag ta på mina glasögon, för nu börjar jag få huvudvärk för att jag inte ser helt korrekt. Så får ni ha det så bra, och så ses vi i nästa video. Hej då!